Pernilla Wahlgrens plan för barnbarnet, vädjar till Oliver och Zoe. Pernilla Wahlgren har en sak hon ser fram emot med att vara farmor. Nu återstår Ossium föräldrarna Zoe Faye Brown och Oliver Ingross och går med på hennes plan. I september förra året välkomnade hela klanen Wahlgren Ingross och Jolin lilla Carly Annie och Brown Ingross till världen med öppna armar. Det var Oliver Ingross, 33, som tillsammans med flickvännen Zoe Faye Brown, 29, var först ut att bli föräldrar av det forna paret Pernilla Wahlgren, 55, och Emilio Ingross SOS, 57, barn. Sedan dess har han varit flitigt dokumenterad på familjemedlemmarnas sociala medier, och det är tydligt att han tagit deras hjärtan med storm. Pernilla Wahlgrens längtan som farmor, tiden hon ser fram emot. Inte minst i podcasten Wahlgren och Wistam där farmor Pernilla nu i senaste avsnittet berättade om något hon verkligen ser fram emot. Vet du, jag längtar efter när man ska få hämta honom från förskolan. Och han förhoppningsvis kommer springande, nonna. Eller farmor. Alltså jag längtar så mycket efter det, säger Pernilla upp podden och fortsätter berätta om sina planer. Jag tror att jag ska införa som Melina och Jakob Kriborn, Redsam. Melinas mamma har en dag i veckan, typ varje måndag, så är det liksom mormordagen. Då vet hon att då är det hon som hämtar från förskolan och så gör de saker hela dagen. Jag vet inte om de sover också. Pernilla Wahlgren om planen med barnbarnet Carly, förslaget till Zoe och Oliver. Pernilla menar att idén lär uppskattas även av föräldrarna, eftersom de då får en kväll för sig själva. Det tror jag att jag ska införa till Zoe och Oliver. Kanske jag och Maria, mormorn, kan göra något tillsammans så att det blir en mormor och farmordag. Pernilla har tidigare försökt sätta ord på den kärlek man upplever som förälder när ens barn får barn. Tänk att man känner samma kärlek direkt som man gjorde till sina egna barn när man fick dem. Det blir liksom dubbelt. För när jag tittar på det här lilla barnet och sedan tittar på Oliver som nu är en vuxen man, och ser deras relation så är det helt otroligt, har hon tidigare sagt i en intervju med Expressen.